Har regeringen gjort tillräckligt för David Isaak? Jag är inte alldeles säker på att det går att göra det som leder till det många vill se, nämligen att han friges. Och det är väl det som är problemet. Och det har att göra väldigt mycket med vad det är för typ av regim och förhållanden nere i Eritrea. Kommer ni försöka skicka Carl Bildt? Alltså vi, med det har jag ju inte sagt att vi inte försöker göra något. Men det blir svårt att hävda att vi inte har gjort något, men det kanske är nära nog omöjligt att få det resultat vi eftersträvar. Och det är det man kanske glömmer bort i debatten.